42.10, en grupp personer testade sin reaktionstid. Resultatet i millisekunder blev det, som ni ser här nu, det är redan ordnat i storleksordning. Så, Anna tycker att medianen beskriver resultatet bättre än medelvärdet, medan Elin tycker tvärtom. Vem har rätt motivera ditt svar? Motivation på den här är att det finns någonting som sticker ut där. När det finns sådana extrema värde, det påverkar verkligen medelvärdets resultat. Så det medianen är bättre. Så om vi tittar på den här då, medianen, då räknar vi först, det är 11 stycken då. Ops, för en annan penna. Så har vi 11. Adderar vi med 1, dividerar med 2, är lika med 6:e platsen som vi ska. Så första, andra, tredje, fjärde, femte. Den där skulle vara. Det är väl rimligt. Men om vi tittar på medelvärde. Så kanske jag kan ta fram min skärm då. Så vi har 140, och där med 160, och där med 160, och där med 170, och där med 180, och där med 190, och där med 200, och där med 210, och där med 230, och där med 250, och där med 420. Och sen dividerar vi med 11 stycken. Så ser du att det är 210 som är det. Den här bemärkelsen är inte så. 140, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 230, 420, 210. Här är 210. Som du ser nu, där jag pekar, här är 100, 210. Det betyder att det tynger dig lite mer dit hållet. Närmare där. Och det är så nära kanten på något sätt. Lägesmått. Är det ska vara lite emellan där. Lite emellan. Ja. Femte, sjätte eller sjunde i alla fall. Mellan dem där. Det skulle inte vika för mycket från mitten. Så det är fallet det är bättre att använda medianen. Som Anna säger.